Tja, bloggen. Idag ska jag visa er hur man tränar. Jag ska köra först morgonträning. Initiera den här stången. Jag ska hoppa upp den och så ska jag typ köra någon så här magen. Jag måste... Oh, oh! Fuck. Hej Andrew. Sådär. Nu har jag precis satt fordon. Och nu har jag rast. Nästa lektion är fordon igen. Så vi kanske hörs där. Hej. Nu är det dags för mig att käka mat. Nej, det kommer bli väldigt gott tror jag. Jag hoppas på det. Och så vi först, idag var det något thai-mat. Det såg ganska gott ut tror jag. Men vi hörs sen i nästa video. Tjö. Jag kommer tillbaka alldeles strax. Hej. Tja. På väg till klassen. Jo. Vi hörs. Hur har jag slutat? Jag ska gå hem. Jag ska åka bussen. Känns bra. När jag kommer hem så ska jag chilla. Och det är ju roligt. Men vi hörs sen hem i den här vloggen. Hej! Nu är jag på väg. Precis klivit av bussen. Det gick bra. När jag kommer hem så ska jag, jag ska hitta på något kul. Jag tror jag ska köra så här musical lyrics. Och det blir kul. Som ni ser här. Jag kan visa. Så här ser det ut. När jag går. Kolla, det är is idag. Inte bra alltså. Men vi hörs. Jag ska gå. Jag köpte lite en pressbyrå. Det är bra. Det är grejer. If you get to hear me now. Kolla, jag köpte lite Sprite och sen köpte en Red Bull Cola. En vanlig cola. Jag köpte en Toblerone. Fina grejer här från pressbyrån. Hey. Arigato motherfucker. Girl, you wildin', trippin', this means war. I won't run away. Broken hearted, we love way too hard. Ain't got time for games. I'm losing it all, but